Yes, nu ska jag träffa ingen mindre än Petter Stordalen. Alltså jag är fan nervös. Jag har intervjuat typ 100 personer, men jag är faktiskt lite nervös. Han är ju en hotellmiljardär som har runt närmare 200 hotell. Och ska vara rätt tuff jäkel alltså. Så det blir riktigt kul. Här ska han vara i hans svit här. Alexander! Jäklar! Jag håller på att ramla bort länge. Ja. Vad trodde jag att jag skulle möta liksom 2016-utgaven av Arne Magnusson? Jag kan säga att jag har spelat in nu ungefär 100 intervjuer. Jag har faktiskt varit lite nervös för att få träffa dig alltså. Alltså se här! Här ser vi ut över Stockholm. Högtorgsskraparna, Folkets hus. Mitt i Stockholm, Klein Hotel Sign. Nej, det är fantastiskt. Välkommen Petter Stordalen till Framgångspodden. Tusen tack. Det känns så otroligt kul att ha dig med. Det är fantastiskt att vara med på en sån succé som Framgångspodden är. Nej, men det är jättekul verkligen. Och jag kan säga så här att när jag vaknade upp i morse, jag vaknade någonstans 4:50. Och sen så gick jag upp och stod ett tag och valde liksom vilka kläder jag ska på mig. Jag vet att du ofta har skinnbyxor på dig och jag har ju inga skinnbyxor. Men jag valde i alla fall en rosa slips för att matcha dina skinnbyxor. Hur kändes det valet? Nej, du är lite sån som mig. Du är nog upptatt av design. Men jag vill inte säga att det var ett speciellt väldigt val av slips idag. Men resten ser mycket bra ut. Och i tillegg så slog jag det med 5 minuter. Jag stod upp 4:45. Och du vet, du må stå upp tidigt om morgonen om du ska lyckas. Det är sant. Det är sant. Nej, det är framgångskonceptet. En sak som är också väldigt kul. Det är verkligen jättestor ära att ha med dig i Framgångspodden. Och det jag kan ge tillbaka då, det är att du är jubileumsavsnittet avsnitt 100. Hur känns det? Jag älskar jubileer, jag älskar öppningar, jag älskar måndagar, jag älskar allt som startar upp, allt som handlar om firing. Alltså jag älskar livet och vara nummer 100. Det är en stor ära för mig och jag tänker detta här må vi bara naila Alexander. Satan, vilken jäkla resa jag gjort. Du är grundare av Nordic Choice Hotel, över 13 000 anställda. På Wikipedia står det faktiskt 10 000, men sen så var jag nere i lobbyn här och pratade. De bara, men det har vuxit till 30 000. Jag bara, men Google, man hänger inte ens med. Hur många är det nu ungefär? Jag tror vi snart är 14 000 medarbetare. Ja, och runt 190 hotell. Ja. Investerare, föreläsare, miljökämpe, årets affärsman, entrepreneur of the year, årets arbetsplats, bästa skandinaviska hotell och inte minst bästa jordgubbsförsäljare 1974. Vet du vilka som har vunnit jordgubbsförsäljartävlingen efter dig? Efter 1974? Jag tror inte det var några konkurrenser efter mig, för att marknaden, det var inte detsamma och det är ett helt annorlunda marknad idag. Men det är en ting du säger som är viktig. Och du har själv tävlat. Och det många inte förstår. Succé är inte något du har. Succé är något du har haft och kan få igen. Så alla de ting du läser upp där sån, allt det vi har vunnit speciellt på hotellsidan. Vi vant akkurat nu också Nordeuropas bästa hotell som var det Tifo i Oslo. Och det jag sa var vi kan få det igen. Men det var baserat på något vi hade gjort. Och jag tror det är precis i business som det är i idrottslivet. Du kan få succé igen. Men när du tror att du har succé, då har du redan kanske tappat. För det som driver dig måste ju vara bättre idag än igår, men fortfarande inte så bra som imorgon. Och tänk på några av de mest framgångsrika idrottsmännen vi har haft. De har haft det. Och det är det som är den mentala övelsen. Så glöm inte det Alexander, när du är 31. Succé är något du har haft och kan få, inte något du har. Men jag var flink att sälja jordgubbar. En jäkel på att sälja jordgubbar. Du var riktigt bra på det. Jag var hyfsat god på det. Men skulle vi kunna köra den jordgubbsgrejen? Vi säger att jag kom in som
Jag skulle stod du utanför ICA-butiken då sålde eller? Nej, jag stod på torget I Porsgrunn. Konkurrensen är stenhård Alexander. Ja, det var 5-6 torvkärringar som hade stora såna campingvagnar bak sig och det var så och jag stod där med ett lite runt bord och en parasoll som jag hade fått av morsan så inte solen skulle komma ner på jordgubbarna. Och hvis du hade kommit så hade jag sagt: "Va, fantastisk kostym och vilket slips." Alltså, du gillade du inte den, sa du den rosa slipsen. Ja men det spelar ingen roll, jag är säljare. Ja, det är jag. Jag ska ju ha det. Jag ska ju ha det att köpa jordgubbarna mina. Yes. Så vad kan jag hjälpa dig med idag? Hur många kurva jordgubbar ska du ha? Jag tänkte köpa ett par jordgubbar, men det är ju jättebra jordgubbar här på sidan. Vad kostar dina? Tänk inte på prisen. Du ska få akkurat samma tillbud som de har, men skillnaden på mina jordgubbar och doms är Disse är plockat på morgonen från en åker som ligger bara 2 timmar härifrån. Det är de färskaste jordgubbarna du kan få. Och visst du tänker att de är lite mindre än de andra jordgubbarna, så ska du veta att de bästa jordgubbarna, det är de som är lite små. Det är det närmaste du kommer till markjordbär. Det smaker jordbär som du upplevde när du var en liten kille och du fick jordbär som du plockat rätt från änga. Detta är det bästa du kan få på torv I Porsgrunn nu. Ja, det låter ju helt fantastiskt, men jag tar ett paket. Om du tar 2 så ska du få ett så ska du få den tredje gratis. Ja, men det låter ju som att det är en toppen deal. Nej, bra alltså. Vi fan köpt hela jävla ståndet alltså. Innan vi hoppar in på jordgubbsgrejen, var du mobbad någonting när du var liten? Jag hade ett smeknamn. För jag var ganska liten. Jag var ganska tjock. Och så hade jag en sån pärfasong för jag har sån och så hade jag pottfrisyr för din morsan sände mig att den samma frisyren helt igen han perfektionerade pottfrisyren. Så jag hade ett smeknamn och jag borde kanske inte sagt det och vad du sa 1 miljon lyssnare detta är ju inte bra I det helt tatt men det är ju inte bra när du blir kallt lille fete Petter Päron. Lilla feta Petter Päron. Ja. Skulle du kunna berätta lite grann vad folk trodde om dig och sa när du bestämde dig för och hade köpt ditt första hotell? Reaktioner som kom när jag var på den första konferensen som skulle berätta om det var ju inte väldigt överraskande. Av alla de vackra tingene som motiverade så var det 3 ord som motiverade mig efter jag hade blivit fyrad. Och jag syns de är vackra och de motiverade mig enormt. Men jag vet att många av de som lyssnar på nå kanske inte känner att jag är lika vackra. Det var 3 ord som jag sa inni mig. Revansch. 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 Jag ska tillbaka. Jag ska resa mig igen. Jag ska bygga ett nytt sällskap, ett större sällskap. Jag ska visa dig att kultur, det slår allt. Det är viktigare än pengar, det är viktigare än marknadsposition. Det är viktigare än alla strategin du kan köpa från Boston Consulting Group och McKinsey & Company. Jag ska bygga en kultur man aldrig har sett. Och vi ska göra I hotell. Och detta fortalte jag då till på denna konferensen att jag pratade om min nya business som var hotell och då började man att le. På slutet så hade en sån Q&A session där de kan ställa frågor. Då var det en fråga: "Hur många hotell har du?" Och då hade jag akkurat fortalt att jag skulle bygga Norges största hotellbolag. Och så hade jag sagt att jag vet varför det börjar att skratta nu för jag ska bygga Skandinavias största hotellbolag. Och när frågan kom: "Hur många hotell har du?" så svarade jag: "1." Jag köpte det för en vecka sedan för det hade gått I konkurs. Och det låg en liten stad som hade bara 4300 invånare som heter Langesund. Och det var ett badanlägg I hotellet. Och det var en katastrof. Men för mig var det första och ett fantastiskt hotell som jag äger den dag I dag. Och det var början på Nordic Choice Hotels. Men från den dagen de skrattade så växte Nordic Choice med ett hotell varje 14 dag. 50 nya anställda kom in I bolaget varje 10 dag. Vi gikk fra 100 hotell, fra 2-3 anställda til 5000 på 3 år. Og I dag vi 14000. Og festen har just börjat. Det så imponerende. Grymt. Så jækla bra altså. Så jævla roligt. Men husk at det viktigste I en deal, det ikke at du vinner. En deal handler om de beste dealene jeg gjort, de har 2 vinnere. Pass alltid på at hvis en deal skal ha 1 vinner, at det ikke dig. For livet langt,
og du vil møte de igjen. Jeg passer alltid på at den jeg kjøper eller selger til, føler at de har gjort den beste dealen. Og mange av de har gjort den beste dealen. Så lenge jeg får det jeg ønsker, så kan godt motparten gjøre en enda bedre deal. Vær raus. Prøv mest mulig å forstå. Tenk hvorfor du har to ører og en munn. Lytt, analyser, og bestem deg for at jeg må kanskje endre strategi underveis. En annen sak som jeg selv testet efter jeg leste din bok, det var ju så att jag själv har suttit i förhandlingar nu för att tänka kapital till mitt bolag pensionera, vilket vi nu också har gjort. Men då läste jag din bok då och läste om mycket förhandlingstekniker som jag tyckte var sjukt spännande. Jag har lärt mig jättemycket av det. Så de som inte har läst Petter Stordalens din bok, do it. Alltså jag har sagt det till jättemånga. Alltså alla, jag säger det till busschauffören liksom, jag säger till alla. Nej, men, och en sak var ju där att den man förhandlar med ska man verkligen försöka bli ett team med. Mm. Och den tekniken använde jag i just den här förhandlingen när vi tog in investment. Då. Kan du förklara lite grann hur den funkar, att man blir ett team med den man förhandlar med? Ja, det första jag är ute efter, det är att skapa en god personlig kontakt med den som är beslutsfattare på den andra sidan. Jag är mer upptatt av vad han önskar og hvilket mål han har. Og så prøver jeg å skape en situasjon hvor vi til sammen skal lykkes med den forhandlingen. Fordi jeg skaper en sånn følelse at der de sitter en del andre på utsiden, som kanskje har andre mål enn oss. La oss si at du eier 40% av bolaget, og så har du 60%. Og hvis du skaper en følelse av jeg har noen problemer, jeg vil gjøre dealen som du ønsker. Problemet mitt er at jeg har 60% som ikke er overtygd om at dette er en bra deal. Så jeg trenger din hjelp for å få de overbevist om at vi skal gjøre den dealen her, for jeg tror på den, og jeg tror på deg. Og jeg tror at den dealen, den skal vi gjøre sammen. Og plutselig opplever du da, hvis du lykkes med det, at du har en situasjon hvor han du skal forhandle mot, han blir en del av laget ditt. Og dere jobber for at de andre aksjonærene du har skal få løst sine ting og få sine ønsker gjennom. Og da er du har snudd dynamikken. Det er ikke motparten du jobber med. Dere er på samme side av bordet. Jeg solgte et stort kjøpesenterbolag. Motparten, jeg visste han ville kjøpe det. Men jeg hadde en del utmaninger på at jeg skulle ha en høy pris, på at jeg skulle ha sånn og sånn. Og jeg var helt ærlig og sa, jeg vil selge. Jeg vil selge på den prisen du sier nå, ja. Problemet vi har er at jeg har 70% av aksjonærer som sier de ikke selger, de må ha denne prisen. Og jeg forstår at det er et problem for deg. Men jeg trenger din hjelp for at vi skal overbevise de om å få til dealen. Hva kan vi gjøre? Og til slutt så sitter han og er med og finner løsninger på de utmaningene jeg har med mine eiere. Og vi lykkes med dealen. Han gjorde en kjempedeal. Jeg fikk solgt bolaget. Mine andre aksjonærer var kjempefornøyd. Men det var jo han som kom med 80% av løsningen. Og jeg sa til han senere også, uten deg hadde vi aldri fått til dealen. Og det hadde vi ikke. Og så er det en viktig ting. Når du kjøper bil, så viser statistikken at du ser mer på annonser om den bilen efter du har kjøpt enn før du kjøpte. Så du må passe på efter du nå har solgt, eller efter du nå har fått en ny partner, og snakke til han og fortelle at han gjorde en kjempedeal, og at han var egentlig vinneren. Så hver gang du har et godt argument, hver gang du har en skikket over alle de tingene som bekrefter jeg gjorde rett. Han tar det tilbake til sin investor og sier, se her, vi gjorde rett. De tingene jeg sa, de har nå materialisert seg. Så ettersalg er viktig. Det er sant, selv på det er ting, bra. Ja, selv på ting jeg har solgt som jeg er ute av, så passer jeg på å ringe opp og si, du, nå har jeg sett det. Det der ser jo veldig bra ut. Det går veldig bra. Grattis. Han som jeg solgte sektor til, den kjøpsentergrende, han gjorde mange forbedringer. Han tok ut mange synergieffekter, og jeg snakket med han og sa, fy faen, det der var bra, og det var virkelig bra, som jeg ikke hadde gjort. Kanskje kunne jeg gjort det, men han gjorde det. Ja, det var en bra eftersälja. Eftersälja er viktig. Kör det hela tiden för att bygga relationer, och sen vet man aldrig när det kommer tillbaka och sådär. Han kommer tillbaks. En dag sitter han i en annan position. En dag så representerar han ett annat bolag.
Og så møter han Alexander igjen. Så vet han, faen, det siste jeg gjorde en deal med Alexander, det var bra. Och en annan sak också som jag tycker var helt fantastiskt, det var det här hur man ska ta hand om sina bankkontakter. Alltså att när man startar ett bolag, vi säger man lägger in 50-100 000 kronor, så det första man ska göra att gå till banken och ta ett lån på 100 000 i checkkredit. För det första, banken är min bästa samarbetspartner. Jag ser alltid på banken som min viktigaste leverantör. Det är min viktigaste leverantör av penger. Med en gang jeg har startet nye bolag, og jeg har startet flere bolag enn bare kjøpesenter og hotell, så starter jeg med å involvere banken. Selv de gangene jeg ikke trenger veldig mye fra banken, så starter jeg med å be om en sjekkredit eller et lån, og så passer jeg hele tiden på å forberede dem på liksom at jeg trenger penger, gjerne litt mer, jeg ber om mer enn det jeg egentlig har behov for. Så de ser hele tiden at han brukte ikke alle de pengene. Og så prater jeg med banken. Varje deal jeg gjør, presenterer jeg for banken først. Det er de første jeg prater med, for å involvere de. Diskutere med de. Ja, det er ekstremt imponerende. Og den her greien også, at man starter et bolag, vi ser at man legger inn 100 000, man tar 100 000 i checkkredit, og sen kommer man dit något år senere, og sen så sier man til banken, jeg vil ta 1 million kroner, og sen så kanskje man ikke behøver miljonen, og de her 100 000, man brenner kanskje bare 10 000, men man har det bare for at man skal vise god historik til banken. Så først 100 000, og sen går man dit og frågar efter 1 million, fast man ikke behøver 1 million. Da kanskje de går med på det, og sen kommer den store greien, bam, jeg behøver 50 millioner, eller jeg behøver 20 millioner, eller någonting sånt. Og da har banken en trackrekord på deg. Altså, de har en historie på deg som er fantastisk. Alexander har alltid vært nøysom, alltid vært nøkteren, alltid betalt sine skulder, alltid. Så de vil da gi deg det kjempeløftet. Og banksjefen som du bruker, han er din venn. Du har spist lunsjemann, du har fått rekesmørbrød i bankmøtet, og han føler at han er en del av bedriften din. Da får de 20 millioner. Hadde du kommet til han da, for første gang har sagt, jeg trenger 20 millioner, så jeg har sagt nei. Jeg lyssnade ju på din kära fru Gunhilds sommarprat, vilket var otroligt gripande och jättevackert och fint. Hur har den här situationen påverkat dig? Och hur var det att lyssna på det själv? När det gäller Gunhild, så visste jag första gången jag mötte henne, du är en av en miljon. Lite visste jeg at det skulle ta 2 år før jeg fikk den første daten, og jeg jobbet stenhårt for det. Så fikk jeg den første daten. Hun var annorlunda. Hun hadde en sånn urkraft inni seg. Hun skulle være med å forandre verden. Intet mindre. Jeg var forelsket fra første daten. Jeg er enda mer forelsket i dag. Alt forandret seg når Gunnar ble syk, men det enda som står, det står fjellstøtt. Når hun ble syk, og risikoen for at hun kunne få et veldig kort liv kom, så sa jeg til henne, hva gjør vi nå? Sa hun, Petter, jeg trodde at jeg skulle ha liksom 30-40 år jeg kunne jobbe med bare dette. Nå har jeg kanskje bare 2-3 år, eller kortere tid, så jeg bare jobber enda hårdere. Enda mer fokusert. Så bucketlista ble rimelig kort. Akkurat nå, jeg er sånn som, selv om jeg er agnostiker, så har jeg nok fått tilbake troen og håpet. Jeg vet at Gunnar var ikke bare for meg one of a million. Hun fikk også en sykdom som var one of a million. Hun er også den ene av en million som kommer til å fighte den sykdommen og lykkes å bli frisk. I mitt hode har det bare vært én ting. Gunnhild skal gjennom det. Første stamcelletransplantasjon, der fikk hun tilbakefall. Så sa legene, det har ikke vært gjort en second transplant på akkurat den sykdommen i verden. Og da sa Gunnhild, en må være den første. Og det ble meg. Tok hun den andre, og nå tror jeg stenet på at denne gangen funker. For meg er ikke noe annet utfall enn Gunnhild skal bli frisk. Men respekten min, for at noen ganger så er det en tynn vegg mellom liv og død, den har endret seg, og jeg er uendelig takknemlig for livet,
Og jeg tror Gunnhild avsluttet sommerpraten med å si omtrent følgende. Jeg er ikke lenger redd for å dø. Men jeg har aldri hatt så mye å leve for. Det synes jeg var ufattelig vakkert. Og hun kommer til å leve lenge. Så enkelt er det. Då kommer vi in på de tre sista frågorna och då börjar vi med ett tips för att vara en duktig och lyckas som entreprenör. Följ drömmen. Accepter aldrig de människorna som säger nej, du får inte till. Hvis du inte lyckas första gången, pröv igen. Och husk, världen har gått glipp av ufattelig många ting för det var någon som fick någon att ge upp. Så vär själv också en som uppmuntrar andra att lyckas. Kom med noen positive kommentarer. Støtt andre, og de vil støtte deg. Mitt liv handlet om alle menneskene jeg møtte, og måten jeg de behandlet på. Sannheten er at de følte nok at jeg ga de noe, men sannheten er at de ga mye mer tilbake. Så vær snill med de du møter på din vei, for de kommer til å hjelpe deg senere. Og et tips da for å få et veldig lykkelig liv? Lev i nuet. Vær fornøyd, og hvis det er noe du ikke er fornøyd med, så forandre det. Hvis du ikke er fornøyd med sjefen din, si opp. Hvis du ikke er fornøyd med jobben din, si opp. Hvis du ikke liker kulturen på jobben din, si opp. Begynn med noe nytt. Gjør det du har lyst til. Hvis du har lyst til å bli kunstnere, bli kunstnere. Jeg er sikker på at familien din, barna dine, vil si, gå for drømmen. De fleste mennesker ender bare med å klage. Når jeg jobber i et bolag, det er dårlig kultur, det er dårlig ditt, dårlig ditt. Quit more often. Men jeg får virkelig takke deg så hemskt, hemskt mye, Petter Stordalen, at du gjestet Framgångspodden. Jeg selv har lært meg bare utrolig mye, bare researchen jeg har gjort, og lest på så mye jeg bare kan om det, har jeg lært meg jättemycket og forandret mitt liv. Jeg er helt övertygad om at det her har inspirerat hur många som helst, og de kommer lære seg utrolig mye, og det kommer forandre deres liv. Inspirera och motivera. Så jättestort tack att du tog dig tid och gästade. Tack för att vi kom med. Gleden var på min sida.